Vår omfattande paketlösning fokuserar på att tillhandahålla de bästa släpen på marknaden där vi sköter allt under hyresperioden. Helförsäkring med en mycket låg självrisk och inget åldersavdrag. Och dessutom vägassistans dygnet runt. Kör så mycket du vill. Det ingår årlig service och underhåll där slitdelar byts ut vid behov. När det är dags att besiktiga så är det bara att boka. Kostnaden ingår. Full garanti gäller alla släp i 5 år. Ingen kontantinsats krävs. Och om ert behov skulle ändras under avtalstiden så byter vi till ett släp som passar er. Även om inte avtalet gått ut. Fokusera på det ni är bäst på så tar vi hand om resten. Business All Inclusive.